Jag heter Fardin Rahimi och studerar svenska som andraspråk vid vuxenutbildningen i Ystad. Det bästa med min utbildning är att den har personlig utveckling, bra studiemetoder och studievägledare som hjälper till och visar hur ska man gå fram. När jag är färdig med svenska som andraspråk, jag ska studera vid universitetet och känna mig en del av samhället och få många kontakter.